Lucas Raymond in i segeryran i omklädningsrummet. Vad tänker du och vad känner du just nu? Nej, det är inte så mycket tankar som går just nu, utan det är bara ren glädje och att få göra det med dessa gubbarna. Det är helt fantastiskt. Vi tar det från början då. Berätta om drömmålet där som ger ledningen i matchen. Nej, men fick en bra pass av Alex. Lyckades ta mig förbi backen där och så var det bara försöka få den på mål. Och det var grymt skönt. Lättade lite på trycket där att vi får in första. Och sen så tuggade vi på med flera snygga mål som Holmas smällde upp en där krysset riktigt snyggt, så att det var helt fantastiskt. Ryssarna kom tillbaka där, men då kom det en blixtsnabb kontring av er där i bytet efter. Ja, men så blev det. Ryssarna kom ut bra, fick in några puckar där. Men jag tyckte det var ett bra go i laget hela matchen och det var ingen tvivlan om att vi skulle ta hem det. Och till slut så blir det övertid, det kan inte bli mer dramatiskt och då fullbordar du ditt hattrick. Det var helt fantastiskt. Det var ren glädje. Jag tror allting stannade för en sekund där och det var helt magiskt för det här på hemmaplan inför alla fansen och med dessa grabbarna. Det är helt magiskt. Första gången man vinner U18-VM också. Hur är det att få vara med om en sån typ av historisk händelse? Jag fick höra det innan matchen och det är grymt häftigt. Det visar bara ännu en gång hur starkt detta laget är både på och utanför isen. Så att, det är fantastiskt. Firar man det här då? Ja, det är... Lite käk, varma ner lite, fira med familjen, sen får vi se vad vi gör ikväll.